Strax. Småstadsliv. På långfredagen rinner tiden långsamt ut för laget Stolpskottarna som är på ett nästan omöjligt uppdrag på Fort Boyard. Värvade i det väloljade laget är Mårten Hägg, Lena Paulsson, Honken Holmqvist, Paula Norell, Bengt Järnblad och så finns Gunde som sätter tonen. I Fångarna på fortet. Långfredag klockan 8 i TV4. Påsken i TV4. Påskafton inleds med den fjärde rafflande hockeyfinalen. Innan Leif Loket Olsson dyker upp med ett förlängt bingolotto. Ett påskägg! I filmen Dödligt vapen får vi se Mel Gibson och Danny Glover. Too old for this shit. Glad påsk önskar TV4. Vad är hemligheten med ett paket Friskis Grand Meny? Tonfisk för god syn. Lax för kraft och styrka. Grönsaker för balansen. Och cerealier för spänsten. Friskis Grand Meny är en komplett måltid. Lika knaprig som mustig. Tonfisk. Lax. Grönsaker. Och cerealier. Det är mer liv i en Friskis katt. Klar nu, morfar? Ja, nästa gång är det din tur att måla huset. Bäckers, husvård på burk sedan 1865. Discover the secret of Atlantis, new from Axe. Crème bonjour. Konjakpeppar. Ranch och grekisk vitlök från Crème Bonjour. Organics, det första shampoot med glucasil som stimulerar hårets enda levande del, roten. Unforgettable. It's unforgettable. Du glömmer om aldrig. Nat King Cole, Dinah Washington, Doris Day, Aretha Franklin, Ella Fitzgerald, Louis Armstrong, Shirley Bassey, Nina Simone, Dean Martin och Billie Holiday finns ute nu. It's unforgettable. För snart 16 år sedan blev isländskan Vigdís Finnbogadóttir en av världens första kvinnliga presidenter. Klockan 6 i morgonkväll intervjuas hon av TV4s Malou von Sivers som absolut inte drar sig för de svåra frågorna. Ni som följer vår serie Småstadsliv vet att samma sak gäller där. Förra veckan ställdes läkaren Jill Brock inför rätta efter att ha hjälpt en lidande patient att dö. Och nu ska det bestämmas om Jill hamnar bakom lås och bom. Eller ej.